Det fick, alltså jag säger först och sen säger ni direkt efter. Det fixar sig Olsson! Det fixar sig Olsson! Ja, det kunde det redan. Ja, nästa bit. Nej då, utan nu tar vi den. Det fixar sig Olsson, här kommer den. Olsson, ja, det fixar
fixar sig också. Det finns en väg ut. Kom igen Olsson. Kom igen Olsson, kom igen. Kom igen Olsson, kom igen. Det fixar sig Olsson.